Så jävla hårt i strömmen. Jag måste 0,10 tafs heter det. Det här tar det lugnt. Det här är inte avgjort ännu på länge. Har du inte rullat ett igen? Vi kan sluta när som helst. Va? Jag filmar. Ja, bra. Tuff. Oj, det vill jag inte hinna bara här. Det här är jättestor. Här är det. Ja, där var den.